Ja, nu har sommarens resa börjat på allvar. Det vill säga, vi har rullat iväg från Bjästa. Och vi tar just nu en genväg. Vi har lämnat Nätra socken bakom oss. Och tittade på en bit av havet, tror jag, som rullar in här. Och som tur är så har jag hittat en lokal fågelskådare som sitter här. Vad är det ni undrar? Kan du berätta vart är vi? Vi är på gränsen till Nätra socken. Vi är i Utbyby. Vi har havet här till vänster och vi har de höga bergen som vanliga för den här trakten, höga kusten. Vi har tyvärr ingen höga kustenstare. De har inte kommit än i år. Jag tror att de har fastnat någonstans söderöver. Kan vara coronabestämmelserna i Österrike som har förhindrat dem att ta sig över Alperna. Just det.